Alright, hej på allesammans! Hörrni, det finns ju en typ av maträtt som är snabbmat, alltså på riktigt. Och det är ju den här racken här, en Billy's Pan Pizza. Ni har säkert käkat det innan, jag har käkat det flera gånger i mina dagar. Och det är ju väldigt effektivt. 2 minuter i ugn eller mikron och sen bam har man en Billy's Pan Pizza redo att käka. Så jag tänker mig att vi ska ta efterliknande och återskapa det här hemma. Se om det kan göras godare eller om det kan ens gång bli lika gott som det är. Lite nyfiken på om det funkar också dessutom och hur man framförallt ska göra. Jag tänker mig att jag tar och läser av den här rackan. Ser jag som finns i där inne redan. Då står det här på svenska att det finns vetemjöl, det finns ost, det finns vatten, griskött, tomatpuré, rapsolja, socker, potatismjöl. Ja, där ser man. Salt, modifierad stärkelse, jäst, vitvinsvinäger, favorit, jag gillar vinäger. Kryddor, kryddextrakt, antioxidantmedel, EU300, konserveringsmedel, EU25 och så massa kött, 10%. Alright, rätt så straightforward grejer. Jag tänker mig, vi ska börja med att göra en pizzadeg. Men innan dess så slängs den in i frysen igen. För att den kommer väl förstå och mäta sen med liknelsen ur den som vi ska skapa just nu. Och här i har jag då lagt i lite vetemjöl helt enkelt. Vanlig neutral vetemjöl. Det står potatismjöl också i receptet där. Så vi kanske, nej vet du vad, vi skippar det. För det kommer nog binda ihop sig för konstigt. Så vetemjöl börjar vi i alla fall med. Sen kommer vi här, går in med lite vatten. Himmelsljus menar jag. Ljummen himmelsjuice går i här nu. Plus lite jäst. Jag tycker faktiskt jäst doftar rätt gott. Det är himla trevligt att dofta på. Så vi kommer gå in med lite jäst här. Kommer köra en fjärdedel ungefär av jästen. Boom, så där någonting. Smula ner den lite härligt. Eller bara släng in det som jag gör. I med lite god olivolja. För att få upp en liten trevlig idé. Kanske en matsked eller så. Boom, salt. Uppenbarligen viktigt. Bra att ha i. Åker i. Och sen ska detta här bara få gå så här på låg snurr. Kan absolut knåda det. Nu råkar jag ha en sån här hemma så då använder jag mig då den. Varför är Billy så satans gott? Jo för att det går så sjukt snabbt och det är väldigt mycket fett i. Fett är ofta rätt gott. Och då tänker vi under tiden detta här går här nu så ska vi i alla fall göra lite andra grejer. Som till exempel toppingen. På originalet så finns ju, det står ju griskött som var 10%. Och då är det skinka som man har på. Så det ska vi ha på också dessutom. Så jag har tagit hit en lite fin trevlig skinkbit här. Som vi bara ska skiva ner i tunna stavar tänkte jag säga. Tärningar. Och sen tomatpuré stod det också att man skulle ha i. Ah, jag vet inte om det är så himla gott att bara köra på med tuben så här tomatpuré direkt på. Så vi kommer göra en jätteenkel tomatsås. Som också funkar till andra pizzor om man jag har det eller gör det. Så gästen lägger vi undan för tillfället. Jag tar kniven lite grann. Så där. Och sen ska vi ta och skiva upp den här rackan då, lilla skinkbiten då. Och då gör man bara enkelt, jag tar en liten bit av skinkan så här då. Små bitar, för ni vet de här, det är liksom små fyrkanter de här bitarna de äter vid Billy's Pan Pizza. Degen här har också gjort sitt, nu ser ni den, att den är lite mer liksom degig av sig på ett väldigt trevligt sätt. Ni ser den är, ja men liksom en härlig deg helt enkelt. Fin, mjuk, lättarbetad. När den inte är grynig längre så här så är det exakt det man vill åt. Så vet man att proteinet liksom sträcks ut sig. Så vi ska bara platta till den här lite grann. Och jag tänker mig också generellt. Så en pizzadeg eller vanlig pizzadeg är väldigt tunn. Billy's Pan Pizza inte den som var lite fluffig av sig, eller hur? Den är lite mer så här, nästan brödig av sig på ett, inte för ett pizzadeg, inte det. Men alltså lite mer tjockare brödmässigt. Så jag tänker mig att vi ska ta och faktiskt kanske bara dela upp den här pizzadegen lite grann. Nu ska täcka den här, tänker jag mig. Och hur mycket behövs det till den? Men kanske ta bort här då. Så, kolla vad len, kolla vad fin den här ser ut. Exakt hur ska en fin deg vara. Den här rackaren, plåten här först nu, tänker jag också att vi tar och olja in lite grann. Vi tar och olja in den i alla fall lite grann. Sådär någonting. Inoljad, klar, finito. Viktigt att hålla igen den, annars så kommer ju degen att fastna, obviously. Så, boom! Den här biten här tar vi nu bara och plattar ut, tänker jag mig. Kanske till och med på gränsen till kavlar ut den. Eller så, nu det här bör räcka. Kolla, så man bara sträckpuffar den lite grann så här. För att man ser, åh, kolla, den har redan gått igång på den här proteinet som man hade. Och det här bitadegen nu ska bara få stå och jäsa lite grann, hörni, tänker jag mig. Som sagt, jag experimenterar, det förhoppas jag ni förstår. Och har ni andra idéer på vad ni vill att jag ska göra härnäst? Det kan vara allt ifrån, ja men vad vet jag, chili cheese till en hamburgare någonstans eller till ja men snabbmat helt enkelt. Återskapa snabbmat, det kan jag tycka är rätt kul och spännande ibland.
Nu kanske detta var lite väl. Men kolla vad fin deg. Alltså, jag är så här, jag kan bli kär i degar för att de är så himla himla trevliga och fina att kolla på. Så där någonting har vi en fin liten deg här nu liggande. Så den lägger vi bara på här i. Och så låter vi den här nu ska jäsa. Eller vi låter den jäsa nu. Så jag slår på lite plastfolie här för att hjälpa påskynda processen. Och här kan man faktiskt, om man nu vill vara så här extra effektiv, och detta gäller egentligen all jäsning, det är att sätta ugnen på cirka 35-37 grader ungefär. Och sen kör in jäsningen i det så påskyndar det processen med. För det är då jästen liksom aktiveras. Så min ugn här går lite grann på eftervärme. Jag satte liksom på 100 i något, så här tre minuter ungefär. Och sen bara stängde av den. Så nu är det inte 100 grader här inne uppenbarligen. Men det är ungefär 30 grader, tänker jag. Så nu ska jag bara förstå det nu och jäsa. Jag menar, 20 minuter till 40 minuter, någonstans här. Tills den ser fluffig här ut. Och under den tiden tänker Philip sig att vi ska plocka fram den här. Ta fram en liten muttiburk, sån här racka som ni vet att jag älskar. Och istället för att köra tomatpuré så kommer vi att köra krossade tomater. Och jag gillar pizzasås som ofta är kallrör eller bara mixade ihop liksom. Det behövs inte vara den här kokta, långkokta liksom, tomatsåsen som ofta många använder sig av. Utan det räcker med att det är liksom en sån här burk. I här, enkelt olivolja. Så, lite salt går i, absolut. En skvätt peppar. Traditionellt kan man absolut ta i lite oregano eller basilika eller något sånt här. Nu står inte det där på receptet. För nu är det dubbelmalisk. Jag borde inte köra in olivolja i sådana fall. Men skitsamma. Vi kör inte i det där i alla fall. Utan det här är allt man gör. Mixa ihop den till en slät puré egentligen. Så där någonting. Svårare så var det inte att göra en pizzasås. Så det, nu har vi egentligen allt förberett. Så nu ska vi egentligen bara vänta tills den här rackarns degen är jäst. Sen återkommer vi till toppingen. Nej, jag är lika spännande som er för att se om detta funkar alltså. Tänk så blir det fiasko. Ja, men då får du bli det. Vad testar sig fram helt enkelt. Så där då. Nu ser man att den har liksom jäst upp sig och blivit härlig och fin. Ni ser ju stor luftbollen här. Tänk om vi tar av det här plastet. Och unravla den här fina degen som har tillkommit. Ser ju fin och puffig ner. Nu ska vi egentligen bara ta och trycka ner den här lite grann. Så att det inte är alldeles för tjock liksom. Så man bara trycker ner lite grann av degen så här. Kanske platta till den lite grann. Så ska vi ta och fylla den med det man ska ha på helt enkelt. Det är liksom ett tunt lager som här, tänker jag mig. Men jag tänker att vi ska ändå toppa hela vägen ut. Det spelar ingen roll om det kokar över lite grann. Inte för att det kommer göra det, tror jag. Men ja, på med några matskedar som här i alla fall, tänker jag. Och sen kör vi på lite av de här härliga skinkbitarna. Så någonting. Och sen lägger vi på de här ostskivorna. Lite vanlig så här hushållsost. Och det känns som att dessa är liksom perfekt formade för den här formen. Alltså på riktigt. Hur bra? Oh my god, alltså min OCD nu känns riktigt bra. Då har vi pannpizza redo egentligen här nu. Gratineras i ugnen, för ugnen står på 225 grader. Ska vi in den där kanske i den här? Ska jag se in den kanske så här? 10-15 minuter tippar på. Vi får se helt enkelt. Är den deg sen den kommer ut så är det ju fel. Men utöver det, här ser vi i alla fall början till en Billys pannpizza. Homemade style. Så den här går in i ugnen nu i alla fall. Så där någonting, nu börjar den likna någonting, eller hur? Snyggt som fan. Kolla in, nu har vi en liten panpizza här för oss själva också dessutom. Ser ändå någorlunda ut lite den här förpackningen här, eller hur? Tycker du inte det? De är rätt så snarlikt där, eller hur? Jag tänker att vi ska bara låta den få en vila lite grann. Och under tiden tänker jag att vi tar och plingar upp den här rackaren också. Som man på bästa sätt gör genom att ta och lägga den på en liten tallrik. Och sen klipper man upp den här. Fan, mycket många gånger man gjort det. Jag testade inte klippa upp den flera gånger. Jag testade klippa på två olika håll. Och så, och sen så bara bang, rätt in i mikrovågsugnen i 2 minuter. Jag tyckte det också är rätt skönt att man bara låter den ligga så här en minut extra i paketeringen så här. För då hinner liksom ångan tillaga den på rätt och bra sätt. Vi ställer den här så länge. För jag tänker att man kan till och med kanske ta och lyfta upp den här rackan på skärbräda. Det hade varit väldigt trevligt. Nu så vi ser om man kan trycka. Ja. Okej, nu börjar vi lite. Det är fortfarande jävligt varm. Whoop. Ja då. Kolla in vilken panpizza detta blev. Titta vad fin och trevlig, ni ska få se. Ser ni tjockleken på den också? Vad fin. Exakt så här vill man ju ha den, ni ser ju själv. Oh my lord. Ser ju relativt trevlig ut, eller hur? Kan jag tycka i alla fall. Väldigt, väldigt fint, väldigt bra. Frågan är bara om den är likadan som Billys, vanlig Billys panpizza. Det ska vi ta reda på. Men jag tänker mig att vi ska ta och skära upp den så de är identiska. Här ser ni vad trevlig den ser ut. Här i mitten. Här i mitten som det ser ut som en jävla bakelse ju. Nej, kolla. Det är ju så här. 90% deg och det är 10%
fyllning. Fan vilken flopp. Men om man skär bort lite av det här så kanske det kan bli som... Den känns väldigt trevlig för övrigt, i och för sig. Men här har vi i alla fall Billy's panpizzan redo att smakas av. Och hur ser den riktigt ut? Jo, den ser väl ut så här. Här ser ni ration på den då. Jo men okej, inte lika mycket deg som det var till denna här. Men så där någonting då. Jag tänker mig om vi faktiskt ska ta och försöka efterlikna så likt som denna här som möjligt. Så jag ska skära av lite grann av kött eller degen här faktiskt. Och då tänker jag mig, hur tjock är den älskan? Den är ungefär så där mycket till kniven, okej. Men som jag börjar att bara skära av en liten bit härifrån då. Bara på toppen. Så där. Eller hur? Och sen hur stor är den? Jo, den är så här stor ungefär. Okej. Skär man av den här biten också. Och sen så bara av med den här rackan. Och sen där ska man då ha en Billy's panpizza. Det här är ju fantastiskt bröd till att äta med lite smör på till exempel. Den lägger vi där. Och sen har vi nu en perfekt Billy's panpizza. Eller hur? Så där då har vi återskapat en liten Billy's panpizza här hemma istället. Det ser ju förvånansvärt rätt likt ut tycker jag personligen. Smakar lika gott, det vet jag inte förrän vi testar så. Det tar vi och gör nu tänker jag mig. Har ni kunnat tänka att testa göra detta hemma själv? Om så lämna en liten kommentar. Vet du vad, jag tar början vanliga Billy's panpizza först. Klassiker. Helt okej säger jag. Tar vi nästa, alltså vår egna hemmagjorda som vi gjorde tillsammans här nu. Ser ut så här på inombords. Doftar väldigt mycket mer deg. Och smakar inte lika sött som den här vanliga gjorde. Men däremot eftersom vi använde en annan skinka som dessutom var lite rökt så känner man den tonen absolut. Kunde absolut köpa på lite mer tomatsås. Ja, osten smakar ju gott, liksom det började för smält ost. Men generellt, jag skulle ändå säga att vi lyckas med detta, eller hur? Håller ni med mig så skriv ett ja, men du lyckades, Filip. Eller ja, vi lyckas tillsammans, hörni. Väldigt roligt att ta och testa och göra detta. Då vet vi att vi kan göra detta här. Varför spelar detta för roll? Jo, men jag bara tyckte det var en kul utmaning och kul att testa sig på någonting nytt. Har ni tyckt om det ni sett så återigen, ge videon en tummen upp. Vill du se mer av mig så glöm inte att prenumerera på kanalen och tryck på ringklockan för den delen, om du känner för det helt enkelt. För har du fler idéer på vad jag ska göra härnäst, så här lite återskapande av olika produkter där ute, så lämna en kommentar. För om inget annat så säger jag tack och hej. Nu ska jag käka upp en jädra massa pizza. Vi ses i nästa matvideo. Ciao! Wow, vad trevligt detta blev. Jag vill gärna verkligen. Tänker jag så här. Varför ska du prata med mig själv?